Och med hjälp av den här linjen då så ska jag slutligen hitta lösningen till ekvationen f av x är lika med 2. Så frågan är då, f av x är lika med 2, det betyder ju ingenting annat än y-värdet är lika med 2. Och frågan är då, vad är x-värdet? Så jag går och letar reda på y-värdet 2 och så sen så förflyttar jag mig ut till min linje. Och så går jag ner där, då är x-et 3. Så x är lika med 3 är svaret i C.